God morgon, god morgon och välkommen till en ny vlogg. Idag är det alltså bara 31 faktiskt. Ja, det är 31 maj. Så yes, men jag är på väg till skolan nu och ska skriva ett prov. Höll lite sen. Men det är för att jag ska efter skolan. Ja, så då så ska jag på picknick med Jennifer. Så att jag har fixat ihop mina grejer här. Som ni ser, väldigt mycket. Så yes, men jag ska faktiskt på två picknickar idag. Det blev så. Eftersom att jag ska sen på kvällen även vara med Elin. Eller först så skulle vi vara på tisdagen. Men sen blev det nu då idag ändå. Men jag klagar inte, alltså jag har typ ish sommarlov. Eller inte riktigt, jag har skola hela veckan. Men alltså jag skrev som sista riktiga provet på fredagen. Nu har jag som engelska och imorgon har jag modde. Men då har jag redan lämnat in min skrivkompetens. Så yes, men idag så ska det inte ändå vara så varmt. Så jag har med typ jacka och byxor ifall det ska vara så. Men jag har klätt mig liksom kjol och topp. Men oftast brukar det vara riktigt varmt där vi är en av picknickställe i stan, så yes. Men jag tänkte att jag ska få hänga med på lite så här sommarvibbar. Alltså jag har liksom bokat in nu varje dag nu typ att vara med Kaveri. Men jag tänker att man tar tillfälle i akt nu när man inte har något annat att göra. Så att man liksom hinner träffa för tidigare nu den här perioden när jag har fullt upp. Men yes, nu ska jag sluta babbla, så vi syns efter skolan. Ah! Varför mitt hår blir så kap? Nej, det är inte mitt hår. Vad ska du göra? Jag ska bara ha lite korten, så ska jag tesla och sådär, för jag har aldrig färgat mitt hår. Så jag ska tesla två ljuslingar här fram, jag tycker det är så jävligt. Ja, oh my god. Men nu, ja just det, nu har vi slutat skolan. Hej. Vi är här med Jennifer. Aj. Jävlar, nu är det vitt här. Men vi ska ha picknick. Ja. Så vi har köpt lite snacks. Ja. Så nu ska vi rigga upp. Today's outfit är väldigt white. Va? Ska jag visa så här? Ja. Så här. Yay! Och Vitte, här går det myra på din kamera. Nej! Ah! Det är en spindel! Okej, så det här är dagens snacks. Dagens snacks. Shit, i henne ser riktigt ruttna ut i här påsarna. Ja, se om min är fin. Se vad gött. Oj, oj, oj. Och så jag tog en kanelbulle. Ah, fan, jag får inte fan. Är den riktigt stor? Ja, den kommer säkert smaka skit för den är stor. Det här tror jag. Oh, alltså nej, nu är det ju för varmt här. På riktigt, måste vi typ börja flytta oss eller? Och så har jag vindruvor och du har, vad heter den? Fysiligt. Fysiligt, men ja. Och den här, vad heter den? Canara. Jaja. Och sen, det här är bästa drycken. Sunny soda. Apple, amazing apple. Vi har bytt ställe. Ja, nu. Nu har vi bytt ställe. Ja. Så vi har fått för varmt. Nu är vi för varmt. Yes, och nu ska vi käka på riktigt. Hår. Fan vad gulligt de går. Hallå. Hallå. Kakada, ki, ki, ki. Dappa, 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 dappa. Fan gulligt gott. Ja, nu kommer han ju. Nää! Alltså, ännu fler fåglar. Nää? Vad är ja, men är inte det typ gräs än där? Ja, det är. Ja. Fan vad söt. Vad brun eller vänta på karen där bara. Ja! Va? Vitto! Alltså vi blir attackerade här. Jag testar ju en sån här kärna till dem. De är så söta. Ja, no, det är denna tror jag inte att attackerar. Änderna ska vara på picknick. Oj! Vitsi vad kul! Nej. Oj, what the fuck, Simon tog upp den. Men alltså nu kommer det ju börja komma ett oss. Alltså Jennifer, här nu vi måste börja dra oss härifrån. Det är därför andra ska få också.
Men alltså, vad fan, fan, satan. Okej, så där, nu är klockan, alltså shit, jag blev riktigt snövig nu. Klockan är 12:49 och vi har just haft picknick klart, eller vi måste nu avsluta det då det är fåglar börjar attackera så sjuttons. Eller inte attackera, men de kom så nära och ska börja ha mat. Men ja, så nu så håller jag bara på här och fixa grejerna och försöker hitta bilnyckeln. Men jag ska, nej. Men jo, jag ska ju på picknick sen ikväll med Elin också. Så jag åt inte mina vindruvor för jag var inte alls sugen. Men yes, nu så ska jag börja få hemåt då. Och just det, jag glömde att lägga, vad heter det, parkeringsbricka. Men som tur hade jag inte fått någon böter. Fastän vi hade varit där en timme. Och jag har liksom bilen på ett ställe där det är som fullt och folk alltid är. Så ja, men jag hade verkligen tur. Jag fick för någon vecka sedan, eller förra veckan, parkeringsböter, så det är skönt. För jag glömde alltså liksom parkeringsbrickan. För jag är inte van att la den, för jag parkerar typ hela tiden på skolan eller något sånt där. Och just det, vi kan ta dagens outfit. Så då har jag först en topp från Gina, sen en skjorta från NAKD och sen ett par, oj, en kjol från, vad heter det, Kubus kanske. Och sen Nikes. Yes. Okej, så där. Oj, tjejse. Ja, nu är jag då hemma. Och ja, klockan är 13:42. Och jag tänker att jag kan lägga mig ner i solen. Och sola lite nu. Ja, jag har de senaste dagarna solat väldigt mycket. Men jag ska ju börja jobba nu då. Ganska snabbt in på sommaren tror jag. Så yes, så då ska jag jobba liksom vardagar. Så då ska jag jobba som 5 dagar i veckan från 8 till 4. Så blir det. Ja, 8 till 4, för jag ska jobba 8 timmar i en månad. Så, men jag har helgerna lediga. Men ja, jag tänker att jag kan sola nu då färdigt i det. Så yes, men jag tänker att jag ska sola nu tills jag ska fara med Elin vid 6-tiden. Men sen så ska jag ju nog äta någonting också före jag far och typ så. Men ja, men jag vet inte, alltså jag blir lite rädd för att huden liksom, ja, jag vill ju inte börja bli rynkig redan. Okej, så där, nu har jag varit i skolan och jag har varit i duschen och sådär. Och jag har riktigt sjukt öga för jag fick typ såna ansiktskräm i ögat och oh, det är så skit när det kommer. Eller alltså det går som inte bort fast man tvättar. Och nu börjar jag känna bara av att tala om det. Men yes. Så nu så ska jag sy ett par byxor. Och jag har inte gjort, eller jag har inte sytt sen högstadiet. Och jag, alltså jag ska bara köra på känsla. När jag syr det här. Och bara testar det sen lite emellanåt. Vi får nu se hur det här blir. Okej. Alltså, shit. Det blev verkligen perfekt i midjan. Och jag körde bara på känsla. Men shit. Jag måste se i spegeln hur det blir att jag måste kanske sy in det liksom i byxorna också. För det är väldigt stora där. Och nu sitter det skitbra. Eller så. Sådär. Jag funderar på att jag ska behöva som ta in så här. Det ska ju som vara lite snyggare. Men samtidigt är det ju snyggt med sån här. Men det här är ganska överdrivet. Men ja, om jag bara fortsätter där vad jag typ höll på. Okej, så där hörni, efter väldigt, väldigt, väldigt mycket stress är jag nu i stan. Och ja, jag är vid City Market parkering för att just det, jag glömde bort att vi ska ju ha picknick. Så då ska man ju köpa saker. Men jag tror inte jag ska köpa någonting. Alltså jag glömde helt bort, eller jag tänkte, jag vet inte vad jag tänkte. Så jag tänkte att jag inte skulle ha farit via någon butik eller någonting. Så jag har som dragit med mig en massa själv. Så jag har som en sallad, eller jag lagade igår en sallad. Bara helt vanligt, det finns inget speciellt. Sen har jag en sån här lodo med salladsdressing, eller det som olja och oliver och fetaost. Ni får se sen bättre kanske. Men yes, så alltså jag bara smockar hit en massa för alltså det blev så stressigt och jag inte hittar någonting. Alltså jag började göra mig klar en halvtimme för jag ska vara i stan och det tar typ ungefär en kvart för mig att köra. Så jag hade en kvart på mig och då hade jag bara att packa väskan och dra. Eller byta om då. Och alltså vitsigt.
det tog en halvtimme för mig att bli klar. Alltså det är helt sjukt. Alltså det var för att jag hittade absolut ingenting. Jag har slut på sockor, så jag sprang runt i hela huset efter sockor. Sen så hittade jag inte de kläderna jag ville ha, så alltså som min outfit och jära. Aj aj aj. Hello. Nu är jag här med Elin. Yes, berätta vad vi har gjort. Vi har varit vi sitter i market och så har vi köpt croissanter och jag har köpt Nutella och lite nocco. It is very lovely right now. Vad är det för smak? Det är mango. Det är inte min favorit. Min favorit är den där sunny soda. Mm-hmm. Och så har du... Du har... Är det här vatten eller är det... Det är lite vitamin. Sådär. Yes. Men jag har... Nej, nu tog jag inte ens med vattnet. Äsch då. Glömde du ditt vatten? Ja. Gud, det är skönt att du slipper att blåsa här. Va? Det är skönt att du inte slipper att blåsa. Ja, alltså det är bara lite, men det är som så här perfekt. Se, och så blir det blåsa. Men det är som så här perfekt mängd. Och sen är det vindruvor och croissant. Ja, och sen så har jag min sallad. Ser du? Nå, no, ja, åh oh, jäklar. Är det jordgubbar i? Nej, faktiskt. Det här är det, var, det är bara paprika och tomat. Okay. Och sen så har jag, det här är bästa, den. Och sen sitter vi här, alltså åh så fint. Det här var faktiskt fint. Hallå! Nu, 8 timmar senare. Nej. Klockan är 10:30. Ja. Ja, oj, ja, du sa just. Åh, oh, shit, man bör bli lite trött. Så jag ska hoppa på moppen. Åh, nej, skönt att få köra. Jag köpte, jag ska sluta. Jag vet att du vill köra. Men, alltså, I mean, det är ju inte ens så långt. Tills jag fyller. Tills, ja, och tills du får börja köra bil. Mm. Men alltså, alla mina kompisar kör ju, har ju tagit dispens. Och köra bil. Så alla fast man... Alltså okay, enda som fyller igen efter mig är ju typ William. Mm. Men Amanda har inte tagit dispens. Nej, men hon fyller ju ändå om en vecka. Mm. När hon fyller på lördag. Ja, så jag fyller 4 dagar. Så nu så ska jag börja fan. Ja, jag ska hoppa på min moppe. Du, nej, du har inte brillor. Så. Mm. Good night. Alltså i en av mina NAKD-videos trodde folk att jag hade en riktig snusläpp. För jag hade lite så här nerifrån. Så såg det faktiskt ut som att det såg ut så här. Men det är bara att min läpp ser ut så. Snusläpp. Ja, men alltså jag bara... Så alltså jag fick 3 kommentarer på det. Åh satan, vilka snusläpp. Jag bara... Jaha. Men jag måste ta... Nej, jag tog bort det. Annars ser det ju så fake ut. Nej, jag lovar, jag har inte. Nej, jag snusar inte. Ja. Jag snusar faktiskt. Nej. Okej, så nu har jag kommit hem och klockan är 23:33. Men yes, jag ska... Eller jag har precis tvättat ansikte och borstat tänderna. Och nu så ska jag brygga och sova. Men tack för att ni har kollat på den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så syns vi i min nästa video. Godnatt!